Vem är det som trampet på min bror? Det är mig. Mellan det är mig lilla brukar jag bruse. Jag ska ta dig. Nej, nej, nej. Inte det mig. Så den andra som kommer. Han är nya. Så är det mig. Okej, var går du då? Tipp, trapp, tipp, trapp, tipp, trapp. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp. Vem är det som trampar på min grov? Det är mig, den mellom mig brukar när bruse. Jag ska komma och ta dig. Nej, nej, nej. Ikke ta mig, ta den sista som kommer. Han är mycket, mycket, mycket större än den mig. Okej, var går du då? Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp. Vem är det som tramper på min bror? Det är mig, den största brukande bruse. Jag ska komma och ta dig. Ja, ja, bara ta mig. Mm, ja. Det var en lätt kamp. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp. Bravo! Go to the TV and say thank you.